här kommer en friläggningsuppgift. En planka och en låda är jämvikt enligt figur. Plankans massa är lilla m. Lådans massa är stora m. Kontaktytan mellan lådan och plankan är friktionsfri. Det vill säga glatt. Mellan lådan och golvet, liksom mellan plankan och golvet, finns friktion. Rita ut de krafter som verkar på lådan respektive de krafter som verkar på plankan. Det vi ska göra är alltså att frilägga plankan och lådan var för sig. Så vi gör en friläggning helt enkelt av plankan. Då börjar vi med att rita själva plankan. Viset. Och sen så funderar man helt enkelt på vilka krafter som påverkar den här plankan. Ja, vi har ju en kontaktkraft här vid golvet. En normalkraft helt enkelt. Vi har ju en tyngdkraft och den utgår ifrån masscentrum på plankan. För jag antar att plankan är homogen, lika överallt. Och den tyngdkraften är ju lilla m gånger g. Sen har vi även en kontaktkraft vid lådan, alltså här i hörnet. Och den är ju normalt riktad mot plankan på det här viset. Och det är också en normalkraft. Och sen så har vi slutligen en friktionskraft. Och då har vi bara en friktionskraft här nere vid golvet. Eller vid ytan som den står på. Och ingen friktionskraft här uppe alltså. Och friktionskraften nere vid golvet, den måste ju vara riktad åt höger. Annars skulle ju plankan glida iväg neråt och landa på golvet. Så det är de krafterna. Och sen frilägger vi lådan. Då börjar vi med att rita hela lådan. Även den har ju en normalkraft från golvet såklart. Den kallar vi N3 för att skilja den från normalkrafterna på plankan. Och den har ju också en tyngdkraft som utgår från masscentrum. Och det är ju stora M gånger G. Eftersom att vi har en kontaktkraft här som kommer från lådan så kommer vi enligt Newtons tredje lag att ha en lika stor men motriktad kraft här uppe. Så den kallar vi N2 den också. Och så ser man på teckningen, eller i teckningen, att den är riktad åt andra hållet. Och slutligen så har vi även här en friktionskraft. Och den friktionskraften kommer jag att vilja hålla emot så att lådan rör sig. Inte skjuts bort från plankan. Så den kommer alltså gå åt vänster. Så det här är alltså friläggningen av plankan respektive låda.